Är det någon här som vill följa med på en liten flygtur? Endast 100 kronor! Åh, tack så mycket, herr pilot! Tack! Ja, det var så lite så, men nu är det någon annans tur. Men be om förlåtelse, det ska du. Ett enda litet ord, det är allt som behövs. Det vet du. Och det lilla ordet, det väntar jag på. Åh nej, inte så där tyst. Du ska säga det klart och tydligt så att alla i klassen kan höra det. Nå Mia, vad var det nu du sa? Pissbotta! Du vet det här gifteriet som vi talar så länge om? Ja! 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 Så. Ja! Ja? Ja! Ja, jag har funderat på det. Ja! Ja, ja, så tänkte jag att... Ja! Ja, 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 jag tror vi tar skit rätt! Ja! Det gick ju bra. Ja, ursäkta att vi tränger oss på så här på juldagen och allt. Vi kom bara för att hämta vår Annie. Var det hennes väska? Ja. Tack, väska. Ja, adjö då. Jag höll på att glömma. Den höll jag också på att glömma. Ja, jag också. Varsågod, Mr. March. 50 000 dollar. Full täckning. Full täckning. Utskriven på Ralph March. Bara för mig att skriva på baksidan. Tack. Läs checken igen. Utställd på den blivande fängelsekunden. Tack. Den blivande fängelsekunden? Daniel Francis Hannigan. Också känd som Brewster Hannigan. Adjö. Men hur visste Lovis att vi fanns i björngrottan? Du tror väl inte att Modin är dum? Var skulle ni annars vara någonstans? Du Ronja, ska du inte ta och komma hem snart? Hur är det i Mattisborgen nu för tiden? Sorgligt. Ronja kom hem. Och Mattis? Vill han också att jag ska komma hem? Den satans besten! Men vet vad han tänker och vad han väntar på? Du kan säga som det. Talar han någonsin om mig? Nej. Nämner han inte ens mitt namn? Nej. Och ingen annan får heller göra det så att han hör det. Men allt blir bra, Ronja. Bara du kommer hem.